Ja, Pang Da och Yang Man har erbjudit sig att köpa Saab, men Victor Müller har tackat nej. Det bekräftade konstruktören Guy Lofalk till Ekonominyheterna ikväll. Lofalk har nu gett order om att rekonstruktionen av Saab ska avbrytas. En brutal maktkamp verkar utbrutit i Saab mellan rekonstruktören Guy Lofalk och vd Victor Müller. Guy Lofalk bekräftar ikväll att de kinesiska bolagen Pang Da och Yang Man gett Müller ett erbjudande om att köpa Saab. Men Müller ska ha nekat och därför har Lofalk nu sett sig tvingad att avbryta rekonstruktionen då Saab har slut på pengar. Pang Da och Yang Man vill investera direkt i Saab och inte via Swan. Och jag har överlämnat till parterna att göra den här frågan därför att de kinesiska bolagen har lämnat för ett erbjudande till Swan om hur de ska kunna lösa situationen. Som jag bedömer som väldigt intressant. Jag kan inte intervenera i det, utan jag måste prata och lösa sig emellan. Enligt källor till Ekonominyheterna ska Müller sagt nej till Yang Man och Pang Das erbjudande då han vill ha mer betalt och inte vill släppa greppet om Saab. Källor nära Victor Müller anklagar istället Lofalk för att ha saboterat förhandlingarna och Müller känner sig enligt uppgift bedragen. Ja, den är mycket infekterad och är ohjälpligt förstörd. Man försöker alltså här manövrera ut Swish Automobile, det Saabsägare, helt och hållet ur affären. Hur är din relation med Victor Müller idag? Victor Müller är styrelseordförande och vd och jag gör det tillsammans med honom att vi försöker hitta lösningar för rekonstruktion. Yes, vad betyder det om rekonstruktionen avbryts? Ja, då hotar återigen konkursen och problemet är att Pang Da och Yang Man enligt mina källor bara intresserade av att köpa ett levande Saab. De är inte in och rota ett konkursbo. Så risken är att det här konkurshotet kan få kinesiska affärerna att haverera. Vad kommer hända då? Ja, det enda hoppet som jag faktiskt tror återstår är nog egentligen att Müller och Pang Da och Yang Man enas. Müller har visserligen presenterat en ny finansiär, ett amerikanskt bolag, men det är återigen ganska lite pengar. Enligt mina källor så vill Yang Man och Pang Da investera 5,5 miljarder kronor i Saab. Det är väldigt mycket pengar och det skulle faktiskt kunna få Saab på fötter igen. Finns det hopp för Saab? Ja, jag tror att Saabs enda hopp är att Müller kliver åt sidan i det här läget och tar det här erbjudandet. Att Müller som kört det här bolaget i botten ska sitta och hoppas på mer pengar och ledande positioner i det nya bolaget, det är ganska magstarkt med tanke på den situationen. Om man verkligen bryr sig om de anställda på Saab och det finns ett konkret erbjudande så kanske han borde ta det. Tack så mycket, Jens.